Ni tittare har bombat oss med mejl om det inslag som nu ska komma. Vi visade filmen för ett år sedan och fortfarande så gäller samma rykten. Den är inspelad en tidig söndagmorgon i Paris och det sägs att det är Jacques Lafitte som kör. Så varsågoda, Claude Lelouchs film, c'était un rendez-vous. Och en sak till, don't try this at home, kids. Vi ses, hejs och kör bra!